Hej alla glada gamers. Idag ska vi göra kladdkaka med marshmallows. Och för det så behövs följande. 2 stycken ägg. 150 gram smör. 5 matskedar kakao. 1 sked vaniljsocker. 1,5 deciliter vetemjöl. 1,5 deciliter marshmallows. Egentligen ska det vara mini, men det går alldeles utmärkt, så jag visar alldeles strax. Let's go! Börja med att smöra formen. Kan ha lite brödsmulor också så inte kakan fastnar sen. Sen sätter vi ugnen på 150 grader. Det vill säga 150. Det här är alltså 150. Så. Och så sätter vi på den. Så. Då ska vi smälta smöret. 150 gram smör. Vilket man enklast gör genom att sätta på plattan. Det här är plattan nummer 4. Sådär. Och så låter vi det smälta och ugnen blir varm och kakan ska stå i mitten av ugnen, inte högt upp eller långt ner. Då börjar vi med att kläcka äggen. 1 ägg. 2 ägg. I med sockret. Sen så ska det blandas. En tesked vaniljsocker. Jag tycker om det är ganska mycket vaniljsocker så jag har lite mer i. Ska blandas. Ihop med äggen och sockret. Så det är gjort. Så ska vi ha i vetemjölet. Då ska vi 5 stycken matskedar kakao. 1, 2, 3, 4. Fem. Sen så väntar man på att smöret är borta och smält. Vilket jag misstänker att jag har gjort. Yes, stänger jag av plattan sådär. Ställer det här. Så får jag svalna lite. Sen ska det alltså i tillsammans med det här. Och så, var det klart. Och nu ska vi berätta för er hur det är ligger till med marshmallows. Det är nämligen så att de hade inga minis, jag köpte vanlig. Men då går det jättebra att skära den först så, och sen en gång så. Då blir alltså bitarna så här istället. Vilket är som mini marshmallows. Sådär. Kom ihåg formen som vi smörde. Nu ska vi ha i smeten här. I formen. Man kan göra rund kladdkaka också om man nu vill det. Men vi kör så här tycker jag. Det är bra cool. Se till så allting kommer i. Men mormor kanske vill ha den här sista biten. Choklad.
Och det får hon ju inte, för det är inte bra för hennes blodsocker. Som sagt, ugnen 150 grader. I mitten ska den här plattan stå. Så ungefär så här nu. Nu står den lite längre ner, så det gör inte så mycket. Så, in där. Och om cirka 20 minuter så är den klar för att fixa marshmallows på. Nu ska vi då ta ut kakan. Den har stått en stund här. Jag lät den stå i en... Det var en kvart. Låt ugnen stå på. Ställ den på någonting. Ställ den inte direkt på bordet, så det kan göra saker sig. Sen ska vi ta marshmallows här. Och de ska ju liksom in i kakan när den fortfarande är lite mjuk. Så man får trycka ner dem lite så här. Man kan ta en gaffel annars om den inte är tillräckligt mjuk. Men de ska i alla fall tryckas ner så här. Ska jag ta en sked? Fastnar ju då lite. Eftersom kakan är varm. Om man aktar sig så man inte bränner sig, för det är faktiskt rätt rätt hänt. Så där, som ni ser här, så ser den ut så. Nu ska den alltså in i ugnen i 4-5 minuter ungefär. Så där. Nu har alltså kakan stått inne i 5 minuter. Och nu blir klappen eller värme. Med kakan. Ställ den här igen. Så. Den är klar. Ring dina vänner och berätta att du har gjort en lite ovanligare så att säga kladdkaka. Och skryt lite. Yes it is. It's a magic number. Somewhere in the ancient mystic trinity you get three. Hej, du gillar kladdkaka va? Ja, det tycker jag om. Med marshmallows på. Oj, det har jag aldrig ätit, men det låter gott. Ja, då bjuder vi på det. Ja, tack. Hej. Det blir så jävla arg på sån här jävla skit igen.